som namnet berättar så jobbar vi ju en hel del med rabarber. Och just nu så håller vi faktiskt på och skördar på första skörden. Så att här plockar ute och plockar. Och det blir faktiskt en bra skörd i år. Det har varit varmt och fuktigt. Eller jag kom i vatten ändå en gång om sen. Så att rabarbern har trivts. Och ja, varför börjar man med rabarber? Det kan man ju alltid fundera. Det var det, både jag och Maria, vi har gått lantbruksskola och egentligen så var det väl här vi skulle hålla på med. Så att vi har jobbat i ladugårdar och vi jobbar med allt möjligt. Men och vi har även odlat potatis och haft djur och allt sånt där. Men vi hade alltid pratat om att varför odlar ingen rabarber? En tacksam gröda, och så visar det sig nämligen att 90% av den rabarber som säljs i Sverige den är importerad. Så att när vi då kom i ett läge 1990 då, så att vi köpte fastigheten vi hade arrenderat, då beslutade vi oss för att plantera rabarber helt enkelt. Och då hade vi faktiskt klart med uppköpare också som skulle köpa upp allt det här när det då skulle komma fram till skörd. För när vi kom fram till skörd så då ville ju de som inte kännas vid det. Det tar ju ett antal år innan det har etablerat sig plantor. Och jag kan väl säga det att rabarber är ju lite speciell, för rabarber och äpple är väldigt nära besläktat. Så att det som ger smaken i rabarbern, det är äppelsyra. Och lika väl som med äpple så är det med rabarber att du kan inte fröså det om du ska ha sortbeständigt. Utan ska du ha en riktigt ädel sort så då måste du ta från roten. Och det är ju samma med äpplen, att du måste ympa in kvistar. Men när vi kom i det läget att vi skulle sälja då och plocka, för att här var aldrig någon tanke på att vi skulle tillverka någonting. Vi var lantbrukare, vi ville odla och absolut inte hålla på med någon tillverkning eller någonting. Här fanns inte ens i planerna. Men vi hittade i alla fall efter ett tag så hittade vi en ny uppköpare då, istället för den här som hade lovat från början. Så att då började vi leverera till Luleå, 100 kilo åt gången. Knippades då och så körde vi in till Luleå. Vi fick 6 kronor kilo. Så varje sväng fick vi 600 kronor. Så att vi insåg väl ganska snabbt att hej, det är ju inte lugnt. Så att då var vi väl så inne på att plöja ner det eller också försöka göra något av det. Och då fick vi tag på en gammal fryscontainer från en svart vinbärsodlare här borta som slutade med sin verksamhet. Så då hackade vi ner alltihop och frös in det. Hade inte en susning om vad vi skulle göra av det. Vi hackade i en vanlig Philips matberedare. Och om ni någon gång har lekt med tanken hur mycket rymmer en Philips matberedare så rymmer han, vad är det, 1,7, mellan 1,4 och 1,7 kilo. Vi har bränt upp ett antal. Om inte jag kommer ihåg fel så när vi har skördat in det vi skördar in idag, då har vi tagit ungefär 2,5 ton i år. Det är på första skörden. Och vill vi då kan vi ta in en skörd till, men den är då alltid lite sämre kvalitet. Men i vilket fall som helst, då ska vi köra igång tillverkning. Och han glad optimist. Då tänkte man, ja men här är väl bara, man får väl prova in i köket. Men så här fick man inte. Här, då hade vi ju de från miljö och hälsa. Då skulle vi titta på det här. Vi skulle tänka, ja men vi fixar till den gamla lagen som fanns på fastigheten där. Och så är vi där då. Och hemska tider. Och de hade sagt vad allt som skulle göras. Så här, man såg ju bara hur 100 000-tals kronor bara försvann. Så man insåg att ja men henne går ju aldrig. Så vi gav som upp.
Men då finns det, alltså ibland händer det faktiskt att det kommer någonting gott från Luleå älvdal också. Jag förstår att det blir förvånande, men vi har en god vän i Ersnäs och de var förbi och hälsade på. Vi beklagade oss om det här att han hade som tagit lite drifter av oss. Ja, men tyckte han, han är väl inte något att bry sig om. Vänta tills det blir semester. Och så får ni in och bjuder på lite grann på kommun och pratar lite för er sak. För då är det säkert någon semestervikarie, då går det säkert mycket. Sagt och gjort, vi gjorde det. Allting utmynnade i att vi fick ett tillfälligt livsmedelstillstånd i ett bönhus här borta. Så där började vi våran tillverkning. Och då färdades Maria då, vi lastade in 145 glas, socker och rabarber och så for vi dit. Eller hon for dit, jag höll mig som undan på den tiden. Försöker jag göra än idag, men här svårare nu. Och så var kokade och så ställde upp och så konkade upp allting på vinden, för där hade vi vårt första förråd. Och lite grann på den resan är. 94 byggde vi vårt första kokeri. Det var 2 bostadsbaracker som ställdes ihop. Och det där här började jättebra. Så att i samband med det då körde vi igång även med att tillverka lite glögg och lite saft. För att vi hade bara tillverkat burkar innan. Och då hade vi, jag tror det var 5 sorter. Olika. Vi hade marmelad, vi hade en rabarberchutney, vi hade en sylt, vi hade en glassås. Och så hade vi något som var äckligt. Vi hade något som hette chutney marmelad. Och henne smakade inlagd sill. Det här var inget gott. Så han finns sitt kvar. Men annars så finns det i princip alla produkter vi har tagit fram finns kvar. Någon produkt blir ju att den faller bort. Men i vilket fall som helst, då hade vi ju ett kokeri. Det var ju på hela 30-35 kvadrat. Här var ju jättestort. De måste för lillköket in i bönhuset. Så då började vi att tillverka då saft och glögg och sånt där. Och här gick ju faktiskt bara av farten. Glöggen drog ju iväg på en gång. Vi jobbar bara med rabarber då. Men ja, här blir ju fort för litet. Så att jag kan säga så att vi gjorde som om henne. Här var det minst en gång om år. Här slutade med att elektrikerna och rörmokarna, de slutade fästa grejerna. De hängde som bara upp och sa, ja men här ska inte sitta där så länge. Så. Och jag hade väl lite sant i det. I slutet då vi, på perioden i det kokeriet, då hade vi en som i princip gick på heltid och bar glas. För det var ju så litet så att det rymdes ju inte vid tillverka. Så han bar in glas på morgonen, det fylldes, det etikerades och så bar han det ut in i lagren där vi hade lagren. Och man bör ju inte vara så hemskt ekonomiskt sinnad för att inse att han är ju egentligen inte så lönsamt att vara en som går och bär glas hela dagen. Dessutom så finns det ju faktiskt grejer att transportera med utan att bära det allt för mycket. Vi insåg väl då att vi måste göra någonting. Så då satsade vi på att vi skulle bygga ett nytt kokeri. 92 hade vi byggt ett nytt potatislager. Vi är optimister. Jag brukar säga det att vi skulle kunna hålla kurser. 100 sätt att arbeta sig fattig på. Jag själv upplevt allt. I vilket fall som helst så innan vi körde igång med det där, då hade de lagt ner den här affären. Och då frågade vi som där lite försiktigt om de inte skulle sälja den. Nej, det skulle de inte göra. Och han skulle få stå. Hopp. Då vi tog fram ritningar och vi projekterade. Och innan vi satte igång så sa vi, nu måste vi ändå fråga en gång till. Ja, då sålde de. Och här visade sig ju att det blir ju betydligt billigare att köpa något som står. Och faktum är att det var väl egentligen inte så dumt att göra. Det enda som vi väl egentligen saknade är takhöjd. Vi har mer kvadrat än vad vi hade tänkt bygga. Men vi har byggt ut här 2-3 gånger.
Och nu tittar vi åt vilket håll vi ska fara. Så vi vet som idag har vi kommit dit här att vi håller på att vara väldigt trångbodda igen. Så att mycket av glas, färdiga produkter, socker och sånt, det lagrar vi in hemma då. Så det får ligga och köra med. Så den där vita traktorn som står här utanför, han får som gå lite skytteltrafik här. Så att än fungerar det, men här är bara en tidsfråga. I dagsläget så har vi ju börjat tillverka utav mycket annat. Vi jobbar inte bara med rabarber. Utan vi jobbar med... Alltså jag brukar försöka rabbla upp och jag brukar alltid glömma någonting. Men om vi börjar med bären så är det hallon, blåbär, hjortron, åkerbär, tranbär, kråkbär, rönnbär. Enbär har vi också. Sen tillverkar vi ju en hel del blomsafter också. Så vi har saft av röda rosor och blåklint. Så då har vi, här är ju valår i år. Så då har vi ju då täckt in 2 partier där, så att vi ser ju som en klar marknad där. Nu gäller bara att hitta andra sorter. Maskrosor blir faktiskt inte något gott. Och här då lägger inga värderingar i det i övrigt. Men vi gör även av björklöv. Vi gör väldigt mycket av björklöv. Vi har både saft och gelé. Så att det plockas... Nej. Det som är bra med den här är att när gubbat räcker då stigs av. Och här. Vi gör även av älgört, av häggblommor. Fläder är på gång. Vi kommer med en del nya produkter här då. Så att jag tror att i dagsläget, i förut jag försöker räkna ett, för det här var en annan grupp. Jag tror att vi hade 68 olika produkter. Här kommer 6-7 till här under hösten. Och jag kan ju bara berätta att då vi hade 5 produkter, då tyckte jag det här är nog. Så jag sa att när vi tar fram en sjätte, då ska vi plocka bort en. Vi ska bara ha 5 produkter. Alltså det vi tillverkar i huvudsak, jobbar ju då med saft. Vi har idag 17 olika sorters saft. I glöggarna tillverkar vi av rabarber. Vi har en som heter midvinterglögg. Midvinterglöggen är lite kul. För det här är nämligen ett tecken på hur lättlurade konsumenterna är. Vi hade nämligen en glögg av rönnbär tidigare. Den absolut godaste glöggen. Men folk köpte den. För att man är rädd för rönnbär. Rönnbär förknippas med någonting beskt, någonting surt, någonting äckligt. Så då gjorde vi så att då blandade vi lite lingon i den och så kallade vi den midvinterglögg och helt plötsligt blev det storsäljare. Vi jobbar ju väldigt mycket mot återförsäljare. Så det vi har direktförsäljning här, det är väldigt blygsamt i förhållande till hela försäljningen. För att vi brukar säga runt 90% går vi återförsäljare. För mycket arbete. Nej, men det här finns för lite folk. Ja. Jag brukar säga det att i Norrbottens län är vi 256 000 invånare. Göteborg, där är de 3 gånger så mycket. Går till Stockholm så är de ändå med. På en väldigt begränsad yta. Här uppe brukar jag säga 256 000 invånare. 250 000 gör allting själv. Eller har någon bekant eller mormor eller morfar eller mamma eller pappa som gör. Och de 6 000 som inte har det, de har inga pengar. De har ingenting att köpa av. Så därför måste vi som skicka ner allting. Förutom saft och glögg så gör vi marmelad, vi gör chutney, vi gör sylt, har teer. Vi jobbar med torkad svamp, vi bakar. Skorper bland annat, jag tror det är 4 sorters skorper vi har. Och så har vi även det chokladdoppade tunnbrödet. Och geléer har vi och ja... Och då kan man ju fundera, nöjes man hit upp på allt hemma? Egentligen inte.
Men genom att vi jobbar mot återförsäljare så är det, vad som är problem idag, det är frakter. Och här är nytt för att åkare tjäna pengar, för det gör de inte. Men här går det att komma ifrån att frakterna blir en ganska stor del av produktkostnaden. Och då gäller det att ha ett brett sortiment så att återförsäljarna kan köpa så mycket som möjligt från samma ställe. Så att av den anledningen har vi helt enkelt blivit tvungna att bredda oss. Vilka anställda har du? Fråga hur många som var anställda. Ja, alltså här är en nyansfråga. Vi är 10 som jobbar. Idag, alltså nu under sommaren. Vi är 5 är vi hela året. Sen är det extra personal då under sommaren. Så. Jag hade, i min gröna ungdom då följde med en tjej som vars föräldrar var ICA-handlare. Och här var ju dyrt och heligt att aldrig en lanthandel. Vad var första vi gjorde då vi köpte hem? Jo, köra igång lanthandeln igen. Och det får vi lägga till handlingarna som är ett av våra absolut största misstag. När vi började räkna ihop, vi hade öppet nästan 2 år. Då hade vi förlorat 1000 kronor om dagen vi hade haft öppet. Och vi får väl vara glada att vi överlevde det. Men det här går inte att komma ifrån, vi tappar ju både kraft och tempo under den tiden. Men i vilket fall som helst, vi ska ju inte ha någon gårdsbutik heller. För vi tänkte, ja men väl lägg så hemskt avsides till. Nästan lika avsides till som Gävle. Så då tänkte jag, men här går inte. Men då råkade vi vara ute på en av våra berömda såna här semestertripper. Jag kan lova er att åka på semester med Maria, här är ingen semester. För att här är det nämligen klockslag hela tiden. Så att här har hänt att medan barnen var små, att det var inprickat studiebesök och besök på olika sådana här intressanta ställen. Så att här var det inte lugnt för att lägga sig. Jag kommer ihåg en gång, då skulle vi träffa en klockan 7 på morgonen. Vi var fram där kring 4. Så då la vi oss bara in i bilen och så. Men på en utav de här tripperna här då hamnade vi i Månkarbo. Här ligger ju norr om Uppsala. Hos ett företag som heter Syltkruka. Som jobbar med liknande produkter som vi. Och ja, men hon hade ju som att hon hade en butik. Hade vi hört. Så då ringde vi henne. Jo, sa hon. Nej, men nu är det här bara fara in och handla. Jag är själv på marknad, men här bara gå och handla. Jaha. Och henne var ju bara strax ute i E4. Och en skylt där då, Syltkrukan och så in då. Ja, då åkte vi in där då. Jo, vad var det för någonting? En jordkällare. Då gick den en liten trapp. Då så öppnade dörren och så var det en jordkällare där. Och där stod det saft och sylt och lite olika produkter. Och så var det en burk, den där det skulle lägga pengar. Och då sa vi att fungerar det där, då fungerar det hos oss. Så direkt vi kom hem då beställde vi en större aktiv friggebod. Och körde igång då gårdsbutik med självbetjäning. Och här lever faktiskt kvar än idag. Nu är det här inne. Så att om vi säger, nu sitter ni på uteplatsen. Nästa del här då, själva gårdsbutiken. Den är öppen från 6 på morgonen till 8 på kvällen. Och när inte vi är här, då är det självbetjäning. När vi är här, då är vi tvungna att ta betalt där inne. För att ha med det här med nya lagen om kassaregister och sånt. Som på helgen och så är det öppet. Det är bara att gå in och plocka det man vill ha. Och är man då snäll så betalar man. Annars knall man bara. Hur funkar det då? Ja, det funkar faktiskt riktigt bra. Det måste jag säga. Att det är svinn i alla butiker. Och jag tror inte att vi har någon mer svinn än någon annan.
Nu har vi väl med årens lopp lärt oss vad som försvinner också. Så att vissa produkter, det har vi inte här. Typ, ja men jag vet vi hade väldigt mycket godbitar och drickor och sånt där. Här hade här gick hemskt mycket, men det var hemskt lite vi fick betalt för. Numera har vi plockat bort sånt, så att sånt finns, men det finns innanför dörrarna. Så det. Alltså vi har ju odlingarna där hemma, det är ju inga jättearealer. Här odlas ungefär mellan 6 och 10 hektar rabarber i hela landet. För att rabarbern kommer ju jättesnabbt på våren. Allra helst om du då hade emot en vägg, då kommer den ju nästan genom snön. Och han växer ju och så bara knakar. Då du sätter ut den på friland, då går det saktare. Och här visar sig också sorter som klarar sig mot en vägg. Det är inte säkert att de klarar sig ute på friland. För det misstag har vi gjort. För det finns väldigt lite forskning om rabarber. Och så att vad som är sortbeständigt här uppe, här vet man egentligen. Här är bara att prova sig fram. Så har jag hänt, vi har planterat 250 plantor och sen har ingenting överlevt. Men vi odlar idag lite mellan 0,3 och en halv hektar. Vi gödslar idag bara med gräsklipp. Och det finns en ganska naturlig anledning av det. För rabarber tål nämligen hur mycket gödsel som helst. Det är nästan omöjligt att gödsla ihjäl rabarber. Men om man gödslar mycket, vad får man problem med då? Brännässle. Och det är inget kul att gå och plocka i brännässle. Så därför har vi valt att vi tar hellre en lägre skörd och slipper gå i de här brännässlen. Och det vi odlar idag, det är ju då Victoria, det är det som finns i hemträdgårdarna. Det är en gammal sort som fungerar utomordentligt här. Ger bra skörd och allt sånt här. Sen har vi det, på borden här står det några planter också som... Alltså det var ju ingen försäljare om inte Satum var till sal. Här är Elmblitz, det är en ganska ny sort ändå som har väldigt låg oxalsyrehalt. Den har många fördelar, bland annat det här att den ger, här blir aldrig det här vediga som här blir in i vanlig rabarber. Utan han har väldigt mycket spröda skälkar. Men å andra sidan ger han då miljoner skälkar så att det får plocka och här var det sitt. Och så blommen hemskt mycket. Sen har vi även en annan sort som vi håller på att uppföröka och vi har lite grann. Och den heter Canada Red eller Red Canadian. Jag vet inte vilket som är rätt namn. Och den går faktiskt... Alltså den har vi provat plantera ut på friland, men vi plockar tillbaka han. För att han var inte riktigt ute i att överleva. Så att vi gör så numera. Vi försöker uppföröka plantorna själv för att... Dels för att se vilka som går och... Jag onödigt köper in 250 plantor mitt överlev. Men vad man vill ha fram, det är ju man vill ha fram de sådana som är smakstabila, som har bra färg och sånt här. Och den här Canada Red, den har röda skälkar rakt igenom, så den ger väldigt vackra produkter. Det man glömmer av rabarber. Rabarbern har ju ett oförtjänt dåligt rykte, hävdar jag. För att vi ska komma ihåg att rabarbern har nog räddat befolkningen här uppe vissa vind. Alltså från skörbjugg. För att det är den absolut första vårprimören som kommer som har väldigt mycket vitaminer i sig. Vad man ofta inte vet, det är att rabarberns historia, då var det inte skälkarna man åt. Utan det var roten. Det är roten som var intressant. Rabarberrot är ett laxerande medel. Och det kan finnas att köpa på vissa ställen. Sen är inte all rabarber ätlig. Här utanför finns det lite olika sorter. Så att det första här man har, det är flikrabarber. Den är inte ätlig. Och sen finns det då olika ätliga sorter.
Och det är bara för att visa. Det finns väldigt mycket olika rabarbersorter. Och vi har faktiskt i Sverige har vi ett klonarkiv, alltså ett arkiv av rabarbersorten. Och det finns nere på Julita gård. Där har de även både, undrar om det är både äpplen och päron, men i alla fall äpplen har de likadant. Och det är ju det här att genom att det lite är sortbeständigt med frö så måste man hålla plantorna i liv. Tack, jag har varit snäll. Men vad ger ett De brukar jämföra med en präst som var och predikade i en båt. Då frågade de en kvinn vad det var då. Ja, men du förstår, han var bra. Han pratade, jag bara rann bort honom och inget papper hade. Nu ska ni få resa på er och gå in både här och handla i butiken och sen kan man gå in där vi har tillverkning. Vi har ingen tillverkning igång just nu. Och så är det rabarberskörd samtidigt, så folk är räcket det. Och så väntar en buss till idag. Då är det här inne, då finns det så att man kan plocka. Sen finns det även, om vi säger inne i kokeriet har vi ställt upp ett bord. Där finns det så att man får provsmaka allt om man vill.